När jag körde hit från Södertälje direkt och jag satt och bad i bilen på vägen hit och inför kvällen och allt det här. Och så, ja. Jag trodde väl att det var här. Eller så trodde jag att min Fendrik-röst skulle räcka. Ja. Men när jag satt här i bilen och körde från Södertälje och bad givetvis för kvällen och inför kvällen här. Och sen rätt som det är började jag sjunga rätt så mycket i anden. Eller anden, men med tunger ska jag väl säga. Och jag tror att Jesus låg och änglarna höll för öronen. Men sen tyckte jag ju, jag sjöng ändå. Och sen frågade jag, herre, varför ska jag göra det här? Jag tänkte att bättre be och varför ska jag sjunga som är så döv, som tondöv som bara människa kan vara. En tanke gick genom hjärnan, det öppnar himlen. Så det går ju in i det här som du sa det, så att jag sjöng och jag bad. Några tankar om Gud så vill och hjälper mig i det här, så att, och temat är för mig att tjäna Gud, praktisera helige andens närvaro och att vara. Det är lite olika punkter. Carl Wilhelm har ju här tidigare predikat om Jesus, om helige ande. Och nästa gång kommer helige andens gåvor. Och jag tror att det är oerhört viktigt att just nu i detta skeende och dessa tidsålder, att vi lyfter fram den sanningen från Bibeln, vad som den helige andens person och uppgift eller tjänst, om jag ska säga, är. I församlingen och genom församlingen till världen. Om vi tänker på det här lite med att vara. Om nådens hängmatta. Efesierbrevet, andra kapitel och fjärde vers och framåt. Men Gud som är rik på barmhärtighet har älskat oss med så stor kärlek. Också när vi ännu var döda genom våra överträdelser. Att han har gjort oss levande tillsammans med Kristus. Av nåd är ni frälsta. Ja, han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom i den himmelska världen i Kristus Jesus. För att i kommande tider visa sin överväldigande rika nåd genom godhet mot oss i Kristus Jesus. Du, av nåden är ni frälsta genom tron, inte av er själva. Guds gåva är det. Inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig. Jag tror att det är viktigt att som i grund och botten veta och läsa bland annat detta bibelställe och många andra som ska övertyga oss om nåden och Guds kärlek, om försoningens fullkomlighet för oss som försonade människor inför Guds ansikte. Att vara, att vila i Jesu Kristi blod, försoningen och i nåden. Att vi behöver inte prestera. Vi behöver inte tänka att vi på något sätt måste leva tillräckligt bra och anstränga oss för att duka till Gud. Vi är söner och döttrar av bara nåd. Romarbrevet 8 och 15 och 16 säger till oss: ni har inte fått slaveriets ande så att ni på nytt skulle leva i fruktan. Nej, ni har fått barnaskapets ande i vilken ni ropar Abba, fader. Anden själv vittnar med oss, vår ande, att vi är Guds barn.
anden själv, andets sikill i våra hjärtan bevittnar en bekräftelse om försoningens giltighet. Vi är ekklesia. Ekleto, som det här stammar från. Utkallade, utropade från världen för att vara Guds folk. Och i Lukas evangelium, 10:e kapitel, som jag inte nu läser, det är en välsänd berättelse om den gode samariten. Ni vet ju den här mannen, stackars mannen, som blev rånad, misshandlad, låg på vägen. Det var 2 stycken personer som gick där före. Ingen av dem hjälpte honom. Men sen kom den samariten som var föraktad. Han hade ingen betydelse, speciellt inte för judarna. De var föraktade. Han kom, såg mannens nöd, vårdade honom, hans sår, och hjälpte honom och tog honom till värdshuset. Och sen lämnade han honom där och gav 2 denarer och sa att om det blir mer kostnader så betalar jag det också när jag kommer tillbaka. Jag tycker att den här är en så underbar bild av församlingen. Av vår Kristus som försonade, som hjälpte oss människor som var rånade, hade sår, som hade förlorat allt. Och han kom och hjälpte oss. Tog till värdshuset församlingen. Han gav oss Guds ord, helige ande. Att vi skulle få det brödet, den vården, den hjälpen som vi behöver tills han kommer tillbaka. Jag har i min inre syn en bild av ett gammaldags värdshus. Ett vagn så här, med kupé och allt, en gammaldags vagn, dragen av hästar. Och en trött resenär kommer till sin destination på kvällen. Han har rest, eller hon har rest en lång, lång dag och är trött. Och han bara ser ljusen från fönstret, röken från skorstenen, och att han vet att det är en god middag som väntar mig där. Det är en helt underbar säng, varme, duntäcke och kudde och allt. Och jag vill bli väl mottagen. Jag får vila och jag får näring och jag får hjälp. Jag tror att Guds ande vill förmedla för oss. På detta sätt ska församlingen vara för den trötta resenären, livsresenären idag. Att församlingen får vara ett värdshus där vi vårdar varandra med helige andens kraft, styrka, gåvor och kärlek framför allt, och med glädje. Att det får bli en vårdande miljö där det är gott att vara och vänta på vår sista destination när vår Herre kommer och hämtar oss. Och när det blir så här, och de här kvällarna får bli helige andens kvällar som vi har fått försmak av här ikväll, så kommer de trötta resenärerna från staden Eskilstuna som vi älskar, och de bara längtar att få komma hit. Kan någon välsigna mig? Kan någon be för mig? Kan någon lyssna på mig, på min nöd och hjälp? Och då kan vi i Jesu namn välsigna och föra den här människan till Jesus. Och Jesus och den helige ande får hjälpa den här personen genom oss. Jag tror att det är den här kärleksfulla miljön, ekklesia, församlingen. I tron är det aldrig frågan om religion utan relation. Relation till Gud, Jesus Kristus och helige ande och till varandra. För att om man tänker relationen till varandra, vi borde med bävan tänka
tänka på hur vi använder vår mun och tunga. Hur vi använder våra kroppar. Vad heter det nu? Kroppsspråket. Hur vi behandlar varandra. Det är faktiskt så att din nästa är väldigt värdefull för Gud, Jesus Kristus och Helige Ande. Hur vågar vi förakta eller behandla illa varandra? Och nu ska trösta oss på en gång. Det är ju tillkortakommande många gånger. Men att vår strävan är tänka på vad vi säger om varandra, till varandra, om varandra. Så att vi inte besumrar Helige Ande. Att vi inte besumrar den Helige Ande som rör sig här, mitt ibland. Det är så ofattbart det här. Fader, son och Helige Ande. Men fakta vet vi ju, två sitter i himmelen och en är här. Och ändå är de alla här. Vi har fakta. Och sen är det bara underbart att veta och inte förstå allt. Att tjäna Gud. När Galaterbrevet 4:4 säger, när tiden var inne så sände Gud sin son. Och sen skedde en annan sändning. När Jesus var tillbaka i himlen sände Gud den helige ande, försvararen. Vi kan läsa om det där 14:26, alltså Johannes evangelium. Ibland är hjärnan snabbare än tunga. Välsända bibelställen. Men hjälparen, den helige ande, som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt vad jag har sagt. Han ska påminna er om allt vad jag har sagt. Jag återkommer till det där om en stund. Varför jag har... Ja. Om vi tänker den helige ande, jag säger bara kort för att du har pratat om eller predikat om honom och kommer att göra. Men vi vet ju att han är en person som har kommit. Han är försvarare, vår försvarare. Han är påminner oss, han är rådgivare. Han är vishetens ande, kraftens ande. Han leder, han uppmanar och många, många saker mer som finns i honom. Men han är för oss och till vår hjälp. Egentligen kunde vi säga att apostlagärningarna är den helige andens gärningar. Det framkommer så starkt. Den helige ande talade där till alldeles vanliga människor som du och jag idag. De var inga media genier eller kanske så högt utbildade. De var många av de vanliga fiskare och som arbetade kroppsarbete. En del av dem var lärda och hade utbildat sig. Och ändå skedde så enorm expansion av evangeliet över stora, stora områden. Apostlagärningarna 13:2 säger för att de alldeles vanliga människor hörde när den helige ande talade till dem. Det var han som ledde arbetet. Det var han som skickade folk till olika håll. Eller förhindrade för den delen. När det var inte rätt att gå åt viss håll. När de senare Herren och fastade sa det den helige ande. Avskilj åt mig Barnabas och Saulus för den uppgift som jag har kallat dem till. Och på ett annat ställe,
den helige ande och vi har bestämt. Jag tror att vi är mycket, mycket viktigt att vi är helt och totalt beroende av den helige andens närvaro. Som Rosenius säger, ni får ursäkta språkbruket här, men jag väldigt snabbt översatte det här från finska. Rosenius säger, genom att se dina svagheter, din svaghet, blir du beroende av Guds trofasthet och hjälp under varje dag i ditt liv. Och se, detta är vägen. Detta är varje dag. Detta är helandets kunnighet att leva varje dag som ett barn, beroende av Gud. Varje dag i vänskap med Gud genom hans son. Bara beroende. Den helige ande påminner oss, lär oss vad försoningens frukt är. Han, helige ande, förmedlar delaktighet till Kristus uppståndelseliv. Jag tycker att det är en oerhörd tanke. Han, den helige ande, förmedlar delaktighet till Kristus uppståndelseliv. Samma ande som lyfte upp Jesus Kristus, så att han blev den uppstående levande Kristus, lever i oss. Samma ande lever i oss. Och samma ande kan göra samma och större gärningar som Jesus gjorde. Det är inte jag som säger i nu ivrig tro. Det är Jesus själv som säger. Och vi har ingenting annat att lita oss till eller ha tillit till än Guds ord. Och jag tror att ju mer vi enkelt som ett barn varje dag är beroende av helige ande, hans ledning, hans hjälp, vi litar på ordet i varje situation, hur det än sänds. Vi säger, Herren säger, hans ord säger, då börjar vi gå på vattnet. Och säkerligen kommer vi plumsa i. Men Jesus är ju där och lyfter upp oss upp igen. Vi drunknar inte. När vi är ödmjukhet i den helige andens ledning. Jag bara längtar efter det. Att hela ecclesia, församlingen, de utkallade, sära och underbara Guds barn, får varenda en blomma ut i sin tjänst att göra för Gud. I den helige andens ledning. Så att ingen del av Kristi kropp är amputerad eller verklös. Att det inte finns några muskler. Utan varje del av kroppen i funktion i den helige andens kraft och styrka. Den helige andens kraft och styrka kommer inte till någon hjälp för oss och hjälp för oss om vi sitter hemma och tänker härligt, härligt vara kristen. Och vi sitter söndagar och härligt, härligt. Okej, det är helt okej. Delta i gudstjänsten, jag säger inte det. Något. Men om vi inte gör någonting. Den apostlagärningarna 1:8. Helige andens kraft kom för att vi skulle få kraft för att vittna. För att vittna. Jag kan berätta bara lite snabbt vad jag upplevde när jag skulle ut och skattejakt med finska vänner som jag är en av. Så när jag stod gick ut och den här ivrige evangelisten och han liksom råkade sig stå närmast. Och han ville ju att be för de här. Jag bad den kortaste och konstigaste bönen som jag har bett i hela mitt liv. Och jag tror inte att det skedde något. Det tror jag inte. I henne. Men det skedde i mig. För att innan jag gick ut i gatan, jag var jättenervös. Jag var jättenervös. Jag tänkte, hur pinsamt kan det här bli?
Jag tänkte om de ringer nu ett samtal så kan jag ha en ursäkt att gå hem innan vi ska ut på gatan. Så modig är jag. Men när jag ändå gjorde som han sa. Gud är bara härlig. Han är bara underbar. Så hände någonting i mig. Över mig kom kraft. Och sen gjorde jag bara så här. Jag fattar ingenting. Jag gjorde så här som alla gjorde när de blev helade där. De gjorde en sån där runda. Jag gjorde likadant. Och i hela min kropp var kolsyra. Det var, vad är det som händer? Det var som en kolsyra hela kroppen. Och sen efter det var jag inte nervös. Gud ger, den helige ande ger oss kraft när vi vill vara vittnen. Alla behöver inte gå till gatorna och jag kanske aldrig mer gör det. Men när jag vill göra och du vill göra det som Gud vill dig att göra, då får du kraften. Och jag längtar efter den dagen när himmelen kommer ner och det bara börjar ske mer och mer och mer. När vi kommer hit, inte förväntar oss den som predikar eller säger ord, människorna, men den helige ande som verkar och gör saker genom oss vanliga människor. Visst är det helt underbart. Några minuter till, okej. Eller bara några punkter sen slutar jag. Men om vi säger det här, Markus 16. Det är så välkänt det här stället. Men jag vill understryka en liten sak där. Markus 16. Ni vet ju vad jag tänker läsa där. Men i mitt namn skall de riva ut onda andar. I mitt namn skall de riva ut onda andar. Och sen Matteus 12, 28. Jesus säger själv. Men om det är med Guds ande jag river ut de onda andarna, då har Guds rike kommit till er. Känner ni den här auktoriteten? Det självklara. I mitt namn. I mitt namn. Och vilka är de som gör detta? I mitt namn. Det är de som tror. Du och jag. De som tror i Jesu Kristi namn ska de driva ut onda andar. För det sker det också även i Eskilstuna att onda andar och onda andevärld manifesterar sig. Och då behöver man den här kraften och styrkan. Absolut, det händer. Jag har sett med egna ögon någonting om det här. Men det finns i Jesu Kristi namn hit och inte längre. I Jesu Kristi namn, ge dig iväg. Släpp ditt tak. I Jesu Kristi namn. Det manifesterar det här att Jesus har vunnit över fienden. Han är förkrossad. Han har en viss makt, en viss tid. Men Jesus har övervunnit. Att helige ande får oss att se vår mandat. På de här områdena också. Och som när här de äldste ska kallas och smörja i Jesu Kristi namn med olja. Och de sjuka blir helade. Och till sist läser jag ett underbart ställe. Lukas 14, 4-18. Herrens ande är över mig. Ty han har smort mig till att predika glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig för att ropa ut frihet för de fångna
och syn för de blinda, för att ge dem betryckta frihet och predika ett nådens år från Herren. Detta var Jesu beskrivning om hans tjänst, varför han hade kommit. Men samtidigt kan vi säga att i det mandatet, med den helige andens hjälp, kan hans församling, vi vanliga människor, i smord av den helige ande, gå ut och vittna och predika glädjens budskap för de fattiga i anden och kanske för fysiskt också. Och att vi kan gå ut och i Jesu Kristi namn ropa ut frihet för de fångna som sitter fångna i olika fällor idag i dagens samhälle. Där de tror att detta är livet, detta är glädjen. Men de går mot förödelsen utan att veta det. Och vi i Jesus namn kan vi ge syn för de blinda när den helige ande är med oss. För att han ska ju visa för världen synden och domen. Amen.